Hallå, hallå. Klockan är alltså, där är vi det, 10:28. Nu har jag vaknat och nu ska jag gå. Nu ska vi se här. Åh oh, gud, jag håller på att ramla. Snö. Lite snö. Men jag tror att det är plusgrader ute. Det är inte så himla trevligt. Oj, hur jag ser ut. Jag har varit på... Jag har haft show igår på Tomteland. Så jag kommer därifrån, jag får säga. Så jag var hemma typ mitt natten. Nej, men så här, igår så hade vi show på Tomteland vid Vinterblot. Och så jag kom ju hem typ mitt natten. Eller jag tror klockan var typ 1:30 när jag gick och la mig. Och nu var klockan 10 som jag sa. Så idag är planen att ni ska få bara hänga med en vanlig lördag så här. Och sen så ska ni också få följa med till Tomteland ikväll, för då är det show återigen. Och det kan vara väldigt kul att se, för att ja, det kan vara kul lite behind the scenes. Så nu ska jag gå och klä på mig någonting. Och sen så kanske jag och Victor ska åka på julmarknaden. Ja, då har vi klätt på oss lite grann. Oj, vad mycket jag tog. Klätt på oss. Ska filma en TikTok, sen ska vi åka. Yes. Fågelskit. Jag tror att det är det. Jo. Typiskt fågelbajs. Nu är vi på väg. Nu har vi precis filmat en liten TikTok. Victor är så duktig att vara med på TikTok. Fast han, oj. Han tycker att det är lite jobbigt, tror jag. Men han är så duktig. Så nu har vi gjort det. Videon kommer klockan komma ut vid 3. Och nu är vi på väg på... Nej, vi ska på byn först. Marknad. Man ska dit först. Ja, nu är julmarknad. Dit är vi på väg, så det kan ju bli spännande. Vi har aldrig varit på den. First impression. Spännande. Vi har köpt massa bröd, typ såhär tunnbröd och lefsor som vi brukar ha till jul typ, och julskinka på och det och så hela den grejen. Så det har vi gjort nu, och det resten var ju bara, alltså det är bara så här gamla saker, krimskrams som en annan bara blir helt snurrig i huvudet och titta på. Så nu så ska vi åka vidare mot stan. Black Weekend, Victor. Ja, nu ska du shoppis. Hopping. Ska du göra det? Det blir en dyr historia alltså. Ja, nu är det kört. Mm. Kanske får vi någon ny keps? Nej. Ingen ny keps.
handlat en skjorta till Viktor, ett skärp till Viktor. Vad vill du handla mer? En jacka till mamma Rosan och en jättefin bukett till mamma Rosan. Och då tänker ni så här, fyller hon år, Rosan? Nej, Viktor här tycker att han har världens bästa svärmor, så han skämmer bort henne lite helt enkelt. Ja. Som hon skämmer bort oss varje dag. Så vi kände att, eller Viktor kände att nu är det dags. Ja. Så nu är vi på väg hem. Så ska vi se vad hon säger. Spännande. Hallå, hallå. Rosan. Hej, hon sover här. Hur gör du då? Sorry. Viktor. Nej. Hur skäms jag gör. Ge poäng till dig, Viktor. Alltså, shit vad mamma varit glad över den där jackan speciellt. Alltså, så roligt. Hon förtjänar den jättemycket. Hon har sagt jättelänge så här, gud jag måste verkligen ha en sån där lång jacka liksom. Men hon har aldrig köpt någon. Nu har hon en. Så nu håller jag på här med en mango, höll jag på att säga. Håller på. Jag ska skära den för att jag köpte den här om dagen och var jättesugen. Och sen så var det typ inte att jag åt den. Och nu äntligen kanske det blir dags. Jag älskar mango. Alltså, men det är sån här frukt som jag typ aldrig köper. För jag tycker att det är lite, den är lite dyr kan jag tycka. Inte bra. Så nu så kommer jag och Viktor sätta oss i soffan. Chilla, titta på ett jättebra program som heter Gränsbevakarna Sverige, som ni kanske har sett. Och sen så kolla Satisfying. Och sen efter det så ska vi börja, jag ska äta lite middag vid 4:30 där. Och sen 5:00 så ska vi åka mot Lina och Mikaela. Och sen är det bärda av mot Tomtland och Midvinterblot idag igen. Nu är det dags. Viktor är chaufför. Så nu ska jag bara ta mitt smink här. Så att jag har med mig allt. Så man kan försöka bli lite fin. Och så nu ska vi åka. Det blir fan fotbolltofflor idag alltså. Jag åker Emil. Världens bästa Emil. Jag har ingen aning om ni ser mig, men nu letar jag efter Mikaela och Lina. Och sen ska vi åka till Tomteland. Nu ska vi se, 5. Hallå, hallå! Hallå, hallå! Ja, så verkar det. Oh. Ja, men då kommer de ta det för oss. Nej då, vi gömmer det. Vi tar det där nu. Skitnöjd. Nu drar vi. Unt, unt, unt. Åh, hej! Glöm inte mig! Hej då! Precis en gubbe som stod här mitt på vägen, så vi fick lov att stanna och kolla hur det gick för honom. Men nu kom det tydligen någon som hjälpte honom. Hjälp. Oj. Är vår plats ledig? Är den ledig? Jajamän! Kungplatsen är ledig. VIP, dansare. Ja. Nu är vi redo här. Kolla så fint det är med alla lampor här. Gud vad jag är dålig på att filma fint. Här är fest. Som kommer nu. Där har vi en som jobbar jättehårt. Är jag med på vloggen nu? Ja, nu är du med på vloggen. Välkommen till min bar. Ja. Vad sa du? Ja, alltså, om man OCD ska man komma hit. Aha. Alltså,
varning för 18+. 18+? Ja. Ja. Nej men alltså, vi är synda på det. Ja, jag med. Så. Nu ska ni få se, här uppe sitter vi. Eller vi sitter inte, utan vi... Det är här vi hänger, så att säga. Det här är liksom behind the scenes. Hej, kameran! Det som egentligen händer nu, det är typ att vi ska repa lite. Och sen så ska vi sminka oss. Och sen så ska vi dansa. Köra, gärna. Här sitter jag. Skitbra ljus här också. Så här har man ju filmat en annan TikTok, så att säga. Ta med mig. Och vatten. Så du? Nu är du med på min vlogg här. Kolla vad fint det blir. Åh! Ska vi se. Fy fan vad gött. Åh! Micaela har med sig sour cream. Åh! Oh. Före. Vi har precis insett att man kan ha en frans upp och en frans ner här. Oj vad skitigt. Så Lina har startat en ny trend. Nu startar det min tur att sätta på den här lilla jäken. Sar på. Mikael har precis berättat att hon har rått svans på julbordet. Nej, nej jag skojar. Rått, nej. Gravad ren. Aldrig hört. Ja, nu är fransarna på i alla fall, så att nu ska jag snart byta om. Outfit nummer ett. Ja, det är hysteriskt alltså. 1000 pers. Är ni redo eller? Mikaelika. Bomba. Mikaela är lika taggad som alltid. Kung. Vem är det här? Det här är Drakjägaren. 2.0. Blandning av drakjägare. Vart är dina stråkar? Eller nej, stråkar, den har du där, men strängar eller vad heter det? Osynlig. Magisk. Så häftig är jag. Kör vi. Krille. Jag kan inte med den. Sminkar du på golvet? Ja. Får inte röra mig härifrån. Jag blev stage dive. Ingen tog emot. Det står redan när man är det. Har man inte lika känslan. Det är sånt man får ta helt enkelt. Heja dig. Så. Nu ska vi sätta på oss peruken. Så den här. I den här dansen så har vi alltså mörkt hår. Vilket är lite speciellt när man är ljusa. Lina skäms i. Alltså alla skäms så fort jag filmar. Det är inte okej. Nu filmar jag. Nu är det skämt. Sådär. Åh vad bra det vart. Så du har den finaste peruken. Va? Du har den finaste peruken. Visst har jag det? Mm. Finast då. Mikaela är finast. Jo men jag tycker det. Ja tack. Du sa det precis att jag var fin. Nej. Minst. Du är minst i alla fall. Så här ska vi ha det. Och sen så ska jag ha lös tänder och en hatt på mig. Sen är jag klar. Nu är jag klar för uppvisning. Show. Alltså vi ska ha show. Det är så snygga. Mina vackraste dotterarna. Hallå, Olivia. Vem är det här? Det är film. Det här är Alejandro Vinjada ifrån Sacramento. Det här är mina vackraste dotterarna. Här är min vackraste dotter. Ja, allra klokaste vackraste dotteran. Bulle, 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 lilla gulan. Ni är redo. Jag står här med mina sköna systrar. Jajamän. Tji, tji. Jag talar väg i kö. Okej. Matilda,
Är du med? Vi ska plocka upp en video. Kör. Vi är med i en TikTok-sändning. Ja, den är igång. Ashta. Jag vet inte så, men du får se att du känner mig. Hitta oss på TikTok. Jag har nio följare. TikTok Olivias vlogg. Här är vi Lindas trössel. Så här ser det livet ut för oss som inte är skådespelare. Åh, herregud. Jag står på behörigt avstånd och kikar. Tuman står i baren. Oj. Snyggt. Nu har vi upp det. En akt kvar. Nu är det dags för sista akt. Om ni vill veta så är jag kär i den här peruken. Alltså jag vet inte, men någonting med det här, alltså den här färgen på håret som jag älskar. Kör vi. Nu är vi redo. Hörrni, nu är jag helt slut. Klockan är 23:20. Nu ska jag åka hem. Jag avslutar nog vloggen här. Tack snälla för att ni har tittat. Ha det superbra. Vi ses snart igen. Hejdå!